Estelle Fisher. ¿Qué ven? ¿Ven? Debe con martillo un dra o tusan. De femti. De femti, Jorge Armando. Me canta bot fuerte de nol. Ok, precis. A mi har ni ser nol der nere. Me can strika en til nol la der. Femti. Ok. So. Eller, man kan göra så här. Om ni ser en nolla där, här är det decimaltecken just nu. Man kan flytta decimaltecken en gång till. Igår, kom ni ihåg, igår gjorde vi med att vi ska flytta kammatecken till höger. När det är division, vi flyttar kammatecken till vänster istället. Mm. Okay. Därför att om jag säger så här nu. Till exempel. 500. Ah, inte riktigt. Mm. 0,5. 0,50, okay, eller 5. Okay, det här är kammatecken just nu. Vi har tre nollor där. Vi ska flytta kammatecken tre gånger. Så har vi 1, 0,2, 3. Det är 0,50 eller 0,5 som någon sa där. Okay. Okej, 32,5 dividera med 100. Ja, det blir 0,325. Okej, 0,325. 1, 2. Okej, 2 gånger flyttar vi till vänster. Okej. Okay. Mm. 0,25 en gång bara till vänster 0,25. Det är 2,5. Här är kammatecken just nu. Vi flyttar där. En gång. Så 2,5. Det är två nollor. Så 1. Två, det är 3,56. Börjar läsna någonting nu? Är det okej att gå vidare? Ja, ja. Vad bra. Okej. Nu ska vi titta på division med smått i stora och motor. Okej. Okay. Det är bara en som har skrivit faktiskt. Jag som har sagt faktiskt att vi kan gå vidare. Vad säger ni andra? Ska vi gå vidare? Ja, vi går vidare. Nej, men det är bara du som säger ja. Jag vill för... Ja, det är bra. Ja. Vad säger ni? Ja. Okej. Okay, ja. Ni måste svara, annars är det bara en som säger och sen kommer vi att säga, kommer ni att säga. Det räcker för Nikos att det bara en som svarar. Mm. Så nu är det division med stora och små tal. Vi ska titta först. Till exempel. Den.
Det är 40. Är det 40? Ja. Mm. Hur gör man då? Man kan göra gånger med den. 20 gånger 5. Mm. Nej, men man sitter två, en 10 på 20 och en 10 på 5. Jättebra. Det här är tiondelstal. Ja, det är 10 gånger. Tiondelstal. Jag behöver inte gå igenom det, därför att om ni har gått igenom D-delen för terminen, så jag har gått igenom om decimaler. Så det här är tiondelstal. Vi ska göra det till heltal genom att multiplicera med 10. Okay. Då är det 200. Dividera med 5. Då är det 40. Okej, så Adrian, det var rätt svar, men hur man gör, det var fel. Okej, gör inte så. Gör inte så, därför att det kan bli jätteknepigt nästa gång. Okej. Yes. Fråga hittills. Att jag kan fortsätta om det är inga frågor. Då tar vi den här då. Vi gånger med 100. Ja. Vi multiplicerar med 100. Varför 100? För att den nämnare är hundratal. Hundradelstal, om man säger så. Den närmare är hundradelstal. Yes. Så vi måste multiplicera med 100. Då blir det... Vad blir det här? Säljaren? 500. Ah. Det blir 5000. Ah. Nej, men det blir 50. Det blir 50. Bra. Vi skulle ju flytta kammatecken två gånger, sa vi va? Igår. Okay. Så det är 50. Och nämnaren blir... 20? Nej, det är 2. Okay, därför är det 2 gånger igen. Så det är 25. 20. 25. Kan du ge ett exempel till? Ja, det ser du. Ser du inte? 12 dividerar med 0,3. Det dividerar med 10. Multiplicera, inte dividera. Multiplicera med 10. Därför att det här är 10, inte 10. Multiplicera med 10. Så har vi... 120 med, dividera med 3. Så vad gör det? 40. 40, ja. Känner ni er bekväma nu? Yes. Vad säger andra? Ja, det är okej. Mer exempel? Om ni säger ingenting, det betyder nej. Inget mer exempel. Vi behöver mer exempel, ja. Vi behöver mer exempel, okej. Okay. Så ska det vara. Nej. Nick, kan du vänta tills vi svarar? Alltså, jag väntar. Okej. Okay. Då multiplicerar med
Tusen. 100. Var du precis när med 100? Ja. Svaret, jag fick 2. 2? Ja. Okej. Okay. Jag har multiplicerat med 100 upp och ner. Täljare och nämnare. Och jag, alltså i täljare, jag fick 2. I nämnare, jag har flyttat. Komma till varför till 2 höger. Nämnare? Nej, det blir 78. Absolut. Sjuttioåtta säger. Det är 78. Ja, det är jag som sa. Ja. 78 säger de. Ja, 78 blir det. Multiplicera med 100. Multiplicera med 100. Då har vi, oj, jag måste sudda bort den här först då. Då har vi. Så det blir 2 gånger 1, 2, 134, ja. Och den här blir 3. 23 dividerat med 3 är 7, resten är 2, då har vi 8. Jag ser inte nu att ni använder min räknare, men jag hoppas att ni inte använder min räknare. Om ni använder min räknare, ni kommer inte klara provet. Därför den här tittar jag på provet. Att ni kan detta. Okay, vi tittar på stora tal nu då. Till exempel. Nej. Vad skulle vi göra? Jag berättar. Ni måste titta på nämnaren fortfarande. Ni ser att det är 500. Istället att ni multiplicerar, ni dividerar istället. Okej? Så här, det blir 5. Och vad blir det den här nu då? 0,5 är det här, nämnaren. Men täljaren då? Det blir 0,2. 0,20. Ja, 0,20 om ni vill använda 0,20. Det är också okej, men 0,2 det är inga problem. Vad blir det svaret då? 0,20 blir... Svaret vet inte. Vi ska multiplicera med 10. Nej, ni ska inte göra nu. Det här är helt tal nu. Det meningen är att ni ska göra den så enkelt som möjligt. 0,04. 0,04. Hoppas jag att du har inte använt min räknare, Adiam. Nej, jag använder inte min räknare, men jag har använt det där. Vi kan dividera det med 5,1, med 5,4. Precis, det är 0 med 5, om ni börjar med från nollan där då. 0 dividerat med 5 är 0. Och sen 0,2 dividerat med 5 är fortfarande 0. Sen du har 0,20 eller 20 dividerat med 5 är 4. Ni som använder den här, är det lättare att se. Här är det 5. Så har vi här 0. Det är fortfarande 0, det går inte. Så har ni 0 där, det är fortfarande 0, det går inte. Sen har ni 20 nu. Så 20 dividerat med 5 är 4. Så har ni 0,20 där, så blir det 0. Om jag skulle berätta helt så här. Okay.
professor här, noll. Och det är noll. För det är två. Det är fortfarande noll. Därför att det går inte. Så har vi noll. Så har vi nu 20. Så har vi fyra. Så är det 20. Minus 20. Där är fyra. Okej. Okay. Här då blir det noll. Så 0,04. Okej. Okay. Yes, jag fattar. Fattar. 18,6 dividerat med 30. Som sagt innan, vi ska titta på nämnaren. Så det här är 30 dividerat med. Vi ska dividera med 10. Jo, jättebra. Så nämnaren blir 3. Och täljaren blir 1,8. 1,86. 1,86. Okej. Nu ska vi titta. 1 dividerat med 3 är 0. Och sen har vi 18. 18 dividerat med 3 är 6. Och sen har vi 6 dividerat med 3 är 2. Ni som använder den här, så 1,86 dividerat med 3, så är det 0, 0 där, 18, 6, det är 18, det är 0, det är bara 6 kvar, så det blir 2, och sen 6, så blir det 0. Så det är 0,62. Då dividerar vi båda med 100. Så vad blir det? Nämnare blir 5. 0,45. Vad bra. Dela med 5. Dividera med 5. Bra. Ja. 0,09. Ja. 0,09. Okej. Ni som använder den här, så har vi 0,45. Är det 5, så 0, 0. Så har vi 4, det är fortfarande 0. 0, nu har vi 45, och det är 9. Okej. Frågor. Fråga. Nej, jag har ingen fråga. Ingen fråga alls. Det är bättre att du fortsätter så som du gör. Okej. Det får ni jobba själva nu då. Okej. Jag väntar. Dividera med 10. Ja. Vi ska jobba. Svaret? Nej, jag har inte tid nu.
Nick, svaret är 6. Svaret är 6? Yes. Det kan inte vara. Ja. 6, någonting i alla fall. Nej, 6. Nej, 0,0 någonting i alla fall. 0,06. Ja. Inte riktigt. Ja, om du... Jag har delat med 10 båda i nämnare och täljare. Mm. I täljare jag fick 32. Nej, det kan inte vara. Varför? 0,32 ska det vara. Bra. Det blir 0,064. 0,064, jättebra. Det är 10 där. Det är 10. Så har vi 0,32. Vidare med 5. Okej. Så har vi 0,064 som ni såg. Okej, varför det? Därför att vi ska 0. 0 är det. 0 dividerat med 5 är 0. 3 dividerat med 5 är? 0. En 0 fortfarande, så har vi 32 dividerat med 5 är 6. Men då har vi resten 2. Så lägger vi 2 där, så har vi 20. 20 dividerat med 5 är ju 4. Ni som använder den här, så har vi 0,332 dividerat med 5. 5, 0, 3. 0 fortfarande, så har vi 32, där är 6, där är 30, där är vi 2, vi lägger 0 där, där är vi 20, 4, 20 där, 0,0, 64. Okay. Mer? Ja. Jag har mer. Nej. 17,7. Alldeles strax. Jag måste ha lektion först. Kom tillbaka en liten stund. Kom tillbaka. Var är jag nu? Var är mitt skärma? Jag måste äta direkt nu. Samira eller Zina. 12:00. Där i mittemot Cecilia, klockan 12, mittemot Cecilia. Vad fick ni? Dividera med 1000. Det kan inte dividera, det går inte. Det går inte att dela med 1000? Nej. Aldrig. Är det multiplicera? Ska vi multiplicera istället. Vad bra. Därför det är ett litet tal. Jättebra. När det är litet tal. När det är litet tal i täljaren. I nämnaren, förlåt. Då måste ni multiplicera. Det är ett tusendelstal, därför ni måste multiplicera med 1000. Vad har vi här nu? Vad blir det? Det är 5. 1000. 3 och... Nej, 17,700. Dividera med 3. Dividera med 3, ja. Mm.
70 300 eller nej. Vad blir det? Bisa di 5600 ila Nej, det är inte 5000. Vi börjar med 17. 17 dividerar med 3. 5. 5. Bra. Och då har vi resten där. 27 dividerar med 3. 9. 9. 5900. Yes. Ni som har den här, så 17700 dividerar med 3. Så vi har 17 där, så har vi 5. 15 där, vi har 27. Där har vi 9. 27 redan, så vi måste sätta in de två nollor där. Okej. Okay. Mm. Nu vi måste dividera. Måste du se alla den också? Måste du hon? Nej, vi ska dividera nu. Vad fick ni? Jag fick 0,059 fick jag. Jättebra. Ser ni att de är nästan lika? Den ena är stor, stor svar därför att det är jätteliten där. Här är det mindre svar därför att det här är jättestor. Mm. Mm. Ener slutar vi då. 10.55. Nu har vi slutat. Va? Jag sa nu är vi färdig. Ja. Då ses vi på måndag. Det är för helgen. För helgen. Så ni ska jobba med. Tillsammans som den som ni har jobbat igår. 13-17. Uppgifterna 28 till 48. Den här ni ska jobba. Tills på måndag. Så jag säger en gång till. På måndag frågar jag om ni har frågor om uppgifterna. Har ni inga frågor, det betyder ni har inte jobbat. Har ni många frågor, det betyder ni har jobbat. Okej. Okay. Okej. Okay. Okay. Trevlig helg. Hej då. Hej då. Hej då, trevlig helg.